Idag har jag byggt en ny cykel som är den här då, som är sopsamlarcykeln 5.0. Och den här har tagit inspiration från alla andra sopsamlarcyklar. Så det är 28 tum fälgar, moderna måtten. Så jag kan ha dubbdäck om jag vill. Och sen, det här är faktiskt största lådan av alla sopsamlarcyklar. Sen har jag en verktyg här på. Här är några, och där är några fler. Och sen ett inbyggt lås. Så jag kan låsa den vart som helst. Och sen också, här har jag satt på två lampor på den. Jag vet inte varför jag gjorde det, men det ser ganska coolt ut. Och ja, det kommer vara allt för den här videon här idag.